Academy of Music and Business. Välkomna till StudioAMB. Det är jag som är Andrea och nu sitter jag här med Alexander, Ludvig, Isak och Andreas som är medlemmarna i det nystartade bandet Since Last May. Nu har de haft spelning här på Palladium i Växjö. Första spelningen, killar, hur känns det? Ja, det känns bra. Är ni nöjda? Ni är ett ganska nystartat band, som sagt. Hur gick det till när ni bildades? Det började typ med att Andreas, du skrev alltså, det var väl så här att jag skrev till Ludvig att vill du spela Paramore covers med mig och Isak? Och så skrev jag till Isak, vill du spela Paramore covers med mig och Ludvig? Så att jag lurade båda två att de var med på det. Och de bara okej. Okay. För skojs skull typ, till den början. Ja. Sen kom Alex med, då var det liksom... Vi började repa och så typ kände vi... Det var jag som inte klarade av att spela ut en sång. Då fick vi med Alex. Och sen spelade vi liksom och började känna fan, alltså vi är ett band typ. Det låter bra. Ja, så liksom ska vi göra någonting. När alla, det är typ drömmen att spela band. Nice. Spela poppunk. Ja. Of course. Gött. Ni skriver ju eget. Hur går det till när ni skriver era egna låtar? Det är rätt olika faktiskt. Egentligen. Är det någon som har någon speciell roll eller är alla med och skriver? Ludvig gör allt. Ja, säg det bara. Nej. Men, det är lite olika typ. Till exempel, vi skriver typ låtar och om någon kommer på någonting så kan man till exempel skicka iväg en demo man spelat in till de andra eller visa att hej, här kommer jag på typ och visa. Och så tänker man, ska vi göra någonting av det? Och så sätter man ihop det och gör någonting. Så har vi en låt. Sen även ibland kan man komma på grejer där och då när man jammar. Typ någon spelar någonting, helt improviserar och sen hänger alla på. Och så typ, har man väl en idé till en låt till slut. Man kommer till en bit på väg. Ja, vad har ni för planer nu i framtiden här med bandet? Ja, som att säga, alltså... Spela mycket. Ja, spela mycket. Spela in... Vi siktar på att spela in en EP efter... Börja med en efter jul och sånt, när vi kommer tillbaka till Tingsryd. Och gör någonting utav det och liksom... Hittills har vi liksom mest spelat covers för att komma igång och så, men... Vi vill ju ändå vara ett... riktigt band, så alltså, vi spelar våra låtar och får någonting som... Alltså drömmen är lite att en dag stå och spela låtar som folk känner igen som vi har skrivit och sjunger med på våra låtar. Som vi sjunger med på våra idolers låtar. Altenda och allt sånt. Green Day. Har ni några spelningar inplanterade nu redan? Efter denna? Inte just nu, vi ska vara med i Musik Direkt. Musik Direkt har vi nästa som vi vet i alla fall. Ja. Då ska vi tävla med... I alla fall två låtar, tror vi. Mm. Egna låtar. Egna låtar. Spännande. Sen tar vi väl gig, om vi får gig. Ja, alltså vi är jättehungriga på att spela. Typ. Vad är er största dröm som band då? Hur långt nu vill ni komma? Du vill kunna... Ja, vad är målet? Alltså det finns ju inga gränser på mål, men ett särskilt mål som vi alltid haft är typ Warped Tour i USA. Ja, Warped Tour. Det är som vår, ja, alla de band vi lyssnar på. Warped Tour typ. Det är utsålda arenor också. Vad säger du? Utsålda arenor. Ja. Kunna liksom göra våra egna typ headline-turnéer. Där vi liksom har med oss band som vi blivit kompisar med. Kanske vi träffat typ på Warped Tour. Liksom leva på det och verkligen leva... Alltså... Livet. Ja. Leva på massa liv. Hålla på med det vi älskar och det var i kulturen och atmosfären som vi verkligen vill vara i. Bara resa runt. Och för er som inte följer dessa killar så har ni väl lite sociala medier som ni vill att folk ska följa. Ska ni berätta? Var kan vi följa er någonstans? Ja, hittills är det väl Facebook och Instagram. Och då söker man på Since Last May. Since Last May. Helt enkelt. Ska vi stava det? Since Last May sitter ihop på Instagram då. Ja, Since Last May och sitter alltid ihop. Yes. Gött. Tack så mycket och lycka till i framtiden. Tack så mycket.